Donald Trump förändrar världsordningen i rekordfart just nu. Både diplomatiska relationer, ekonomiska relationer, allting håller på att förändras. Men vad händer egentligen med Ryssland? Som befinner sig lite i bakgrunden som en statist som just nu inte agerar annat än kriget i Ukraina. Vad kommer Ryssland att göra framgent? Kommer Ryssland förändras som land och finns det några utsikter till att det blir regimförändring? Om detta och mycket annat pratar jag med Per Enerud om. Alla talar i dessa tider om Trump, Europa, Zelensky. Men det finns en stor faktor med i det hela som just nu i alla fall ingen pratar om och som har försvunnit, blivit något av en statist i sammanhanget i hela världspolitiken. Och det är Vladimir Putin och Ryssland. Det är Ryssland som 2022 invaderade Ukraina för andra gången. Vad är Rysslands tankarna i Ryssland kring det som händer med den västerländska världsordningen som förändras i så snabb takt? Först så skulle jag säga att han är egentligen inte en statist. Putin är den scen allt det här utspelar sig på. Det är Putin som är den karta som nu ritas om. Det är Putin som är det vita ark som hela den här nya historien berättas på. I själva Ryssland så kan man se liksom en djup förvirring. Rysk statlig propaganda har varit formulerad i årtionden som att Ryssland är det sista bålverket mot en nästintill övermäktig kaoskraft som håller på att ta över hela världen. Det är bara Ryssland som står emot imperiet. Och nu plötsligt så spricker det här imperiet. Inte för att Ryssland har gjort någonting utan uppenbarligen av egen kraft. Det här är väldigt förvirrande för den ryska propagandan. Och man ser djup förvirring både i statliga kommentarer, i medier, i socialt snack på de sociala medierna. Nationalistkretsar i Ryssland tycker det här är jättekonstigt det som pågår. Man försöker formulera om världen nu på något vis, men man är inte riktigt där ännu. Och det är väl vad som pågår i Ryssland just nu. En försök att förstå den här förändrade kartan. Hur kan världen förändras så här snabbt om inte vi har gjort det? Det är liksom det situationen just nu. För Kina och Ryssland och en del andra länder, jag tänker med Venezuela och Nordkorea, de har en sorts, kanske inte idégemenskap, utan de har förenats av vad de är emot. Snarare än vad de är för. Det är inte som att de har en kommunistisk international eller någon sorts värdegemenskap, utan de har ju definierats i sin allians, tillsammans med Iran också förstås, som ju är en teokrati, av att de inte är för den västledda, amerikansledda världsordningen. Men hur definierar man sig i ett nytt läge när det fragmenteras, när Europa blir tvunget att stå på egna ben och USA, som ju många gånger tidigare i historien, sluter sig inåt? Jag tror att det finns ett par gemensamma faktorer som man kan bygga, kanske inte en allians på mellan Ryssland och den nuvarande ledningen i USA. Och det är, jag läste bara för en liten stund sedan en essä om någonting som de kallar för political petulance. Alltså gnällets politik. Och både Trumps politik och Putins bygger på något vis ytterst på ett slags Lotta på Bråkmakargatan-idé om att då vill inte jag vara med. Det är ett slags barnsligt gnäll, en bitterhet över att inte få vara med och dela på det roliga när alla andra har så skoj. I både Ryssland och USA finns det en föreställning att någon har tagit bort våra fina leksaker. Hela Trumps ideologi bygger på det här Make America Great Again, som om USA inte vore stort. Och hela den ryska politiken bygger på att någon har tagit ifrån Ryssland dess storhet. Här kan de här två potentaterna finna en idégemenskap. De har absolut ingenting gemensamt, vare sig i sin bakgrund, sin utbildning, sina politiska visioner. Men de delar det här föreställningen att de orättvist har berövrats någonting som de tyckte att de hade rätt till.
här finns det någonting de kan arbeta med tillsammans. Att stå upp mot allt det här onda. Och då är det sådana grejer som den hotade manligheten, woke. Det här är angrepp som man tycker är viktigare än de militära motsättningarna. Vi hörde ju vicepresidenten Vance i München talade om just woke och migration som ett större hot mot Europa än rysk militär. Och det är precis vad Putin säger. Han uppfattar migrationen som ett mycket, mycket större hot än något militärt. Han uppfattar de låga födelsetalen i Ryssland som ett existentiellt hot mot den ryska statens existens. Och det här är ett resultat av amerikanska och västliga destruktiva idéer som kommer. Som till exempel woke. Att man plötsligt ska vara så hänsynsfull mot varandra när man som en riktig karl bara ska gå och ta för sig. Om vi tar och blickar tillbaka lite i historien, att den har förändrats så pass mycket och att vi inbegripna, och med vi menar att Europa indirekt är inbegripet i ett krig med Ryssland via Ukraina, är ju inte ett normaltillstånd, utan det fanns ju en ganska lång period från Sovjetunionens fall när Ryssland betraktades som, om inte demokratiskt, så kanske möjligt att reformera på något sätt någonstans. Tecknen fanns ju hela tiden att Ryssland är ett imperium som värnar sitt närområde, liksom från Transnistrien, början av 90-talet, krigen i Tjetjenien, Georgien på 00-talet och sen Ukraina 2014. Men det fanns ju hela tiden, speciellt i början av 00-talet, så fanns det ju en sorts vilja att man kan inlämna Ryssland i kanske en ekonomisk ordning i alla fall. Men det här ändrades ju ganska snabbt. Tror du att vi kan vara på väg tillbaka till något sånt? Eller är den dörren stängd i och med det brutala krig som har förts i Ukraina? Jag ska inte gissa för mycket om de ekonomiska möjligheterna i Ryssland. Jag tror att det finns naturligtvis både små och stora företag som ser stora möjligheter i Ryssland och som är så att säga väldigt besvikna över att inte få tillgång till den här marknaden. Men jag tror inte de ekonomiska avgörandena är särskilt viktiga. Ryssland är inte en jättestor marknad ändå. Det är ett land med en befolkning som är ungefär lika stor som Tysklands och Italiens tillsammans. Så att det är liksom inte, hela den ryska ekonomin är av ungefär samma dimension som Italien. Jag tror att det är andra grejer som det här handlar om. Ekonomin här, det kan vara fantasier om att man ser Ryssland på kartan och så ser man att nästan hälften av alla världens länder är Ryssland. Man ser en Mercator-produktion eller projicering med så här jättestort Ryssland där uppe. I själva verket så är det ett litet land. Eller litet är det ju inte, men det är alltså inte vansinnigt stort. Det är ett mycket stort territorium, men befolkningen är inte förfärligt stor. Men det finns den här längtan efter, och den rollen har ju Ryssland egentligen haft i väldigt många år. Redan filosofen Leibniz uppfattade Ryssland som ett oskrivet blad där man då kunde projicera då liksom alla ideala samhällsvisioner på. Han och Katarina den stora brevväxlade om de här frågorna och föreställde sig att Ryssland kan man liksom starta om från noll. Och bolsjevikerna hade samma idé. Ryssland kan man starta om från noll. Och även Putin på något vis föreställer sig det här. Och nu ser vi då även i USA en idé om att man kan starta om staten från noll. Det Musk och hans gäng gör, det är nästan ordagrant citat från Internationalen. Störta skall det gamla snart i gruset. Ingenting av det gamla ska få vara kvar. Här någonstans tror jag vi kan hitta motivationen och det som fascinerar med Ryssland i vissa kretsar i både USA och Europa. Vi ser ju samma fascination i ganska stora kretsar i Europa också. Vi ska inte underskatta de processerna heller.
Och försöken som man hade exempelvis, alltså jag tänker på en person som Gerhard Schröder, den tyska socialdemokraten, och Tyskland och Ryssland har ju en speciell historia som både är väldigt blodig men också som har haft samarbeten med ideologiskt väldigt disparata parter. Jag tänker på Stalin och Hitler. Sen försökte man med en ostpolitik även under efterkrigstiden. Och så försöker man ju med någonting även på 00-talet. Täta ekonomiska band men också politiskt privata band. Det sker en stor invandring till Tyskland från Ryssland. Det finns ju ganska många i Europa som länge har sagt att men vi ska inte ha den här amerikanska konfrontativa inställningen till Ryssland. Och nu verkar det ha vänts att den konfrontativa inställningen, givetvis naturligt som en konsekvens av kriget, kommer från östeuropeiska länder. Jag tänker på baltstaterna, Polen och inte minst Sverige. Medan USA säger att kriget ska avslutas och lite underförstått verkar ju vara så att Ukraina räknas till Rysslands intressesfär. Ja, det är väl det som är visionen och det är väl det som är... När Putin talar om en ny världsordning så talar han ju om ett kan man säga, system där en liten krets stormakter samlas då och då och bestämmer hur ser de här intressesfärerna ut. Det här är en slags politik som kan man säga, andas utav den gamla stormaktspolitiken på kolonialismens tid när till exempel Storbritannien och Ryssland noggrant såg till att inte ha gemensamma gränser mellan sina kolonier. Det är därför till exempel Afghanistan ser ut som det gör med en liten sladd där ute till höger för att hålla isär det ryska imperiet från det brittiska. Det är det som är idealet. Det ska samlas en 5, 6, 7 stycken potenta herrar och bestämma som gentlemän i ett rum. Hur ska Polen delas? Hur ska gränsen mellan Ryssland och Sverige dras över Finland och så vidare och så vidare. Det är en vision man har. Det här kan kännas som en ganska rimlig modell för Trump. Ja, det är klart man gör så här. Det är karteller som bestämmer sig för vilka regioner man ska bedriva affärer inom och så vidare. Och jag tror bara att Putin är lite mer van vid det här resonemanget. Han har ett tydligare mål för en världsordning. Medan Trump föreställer sig det här som ett slags tomtaffärer. Den amerikanska statsvetaren John Mearsheimer blev väldigt uppmärksammad när han sa att det finns ett maktrealistiskt spel här och vi har inte spelat det rätt från väst. Och hade man bara gett Ryssland förstått dem på deras premisser, någon sorts maktrealistiska imperiepremisser, ungefär som du nu tecknar bilden, så hade man undvikit krig. Men jag vill gärna veta hur du resonerar kring det här, för det kommer ju spegla Europas framtid under en lång tid framöver. Att det går inte att ge efter på det här sättet. Det vill säga att man betraktar världen som intressesfärer, för då, vad man underkänner då är ju suveräna demokratiska oberoende stater. Och frågan är, kommer Europa, som ju länge har på något sätt invaggats i tanken att det finns ett annat sätt att agera? Vi har ju fullt av forna imperier, Storbritannien, Frankrike och Tyskland, som inte agerar på det här sättet utan tänker på en regelstyrd, ordningsbaserad världsordning. Går det att kohandla med Ryssland eller vad ställs Europa inför nu? För att antingen accepterar man, vilket Trump verkar göra, att det handlar om intressesfärer. Trump talar ju om att man ska ta Grönland och Panamakanalen och det speglar ju det som ryska tänkandet nästan. Hur finner sig Europa i ett sånt här dilemma? Ja, det är ju det som är den grundläggande konflikten. Den realism som John Mearsheimer talar om, det har ju ingenting med så att säga, realism som man brukar använda det normalt, utan det är ett ord som är mer kopplat till realpolitik, eller kanske spanskans real som betyder kungen. Realpolitiken här handlar ju om att säkerhetspolitikens så att säga, syfte är att säkra staten och dess eliter. Det här systemet har ju upplösts i och med FN-stadgan som identifierar säkerhetspolitikens objekt som oss enskilda medborgare. Den FN-linjen är ju att
en var har rätt till frihet, inte att den och den staten har rätt till det här och det här. Och det här gör ju liksom att hela det system som vi nu ser växa fram, det är ju i direkt konfrontation mot FN-systemet. Om i Europas länder kan envisas med att hävda FN-stadgans regler och ideal, då befinner vi oss ju på ganska fast mark. Det är Putin och Trump som befinner sig på tunn och hal is folkrättsligt. Det är klart att de förfogar över väldigt stora delar av vapenarsenalen på jorden, och vi vet ju alla att våldet alltid segrar. Men samtidigt så tror jag det är ganska marigt för både Putin och Trump att hävda sin rätt med våld envis på det här sättet. De kommer att möta motstånd på ett sätt som jag tror ingen av dem riktigt fattar. De är väldigt fasta i sin övertygelse om deras respektive länders mäktighet. Och det är väl där jag föreställer mig att den stora konflikten kommer att hamna, när de upptäcker att ingen bryr sig om att de har flyttat till Konfusenbo som sura Lotta på Bråkmakargatan gör till slut. Att hon vill inte vara med. Ingen kommer att bry sig. Både Ryssland och USA är stora marknader, men de är inte så stora. De dominerar inte totalt i världspolitiken. EU är en större marknad än USA. Om vi tittar lite in i Ryssland. Ryssland har ju alltid slitits mellan ledare som ibland vänder sig västerut och ibland sluter sig lite inåt. Ryssland är, som du säger, ett stort land, men de har haft ett begränsat borgerskap. De har inte haft en så jättestor urban kultur annat än i ett fåtal städer. Men det ryska folket verkar alltid vara frånvarande som aktör i sådana här samtal. Vi kan tala om demonstrationer i västvärlden, olika partier och politiska rörelser och så vidare. Men Ryssland betraktar vi ofta som en monolit. Det är som att Putin är evig, men Putin är inte evig. Han är en ganska ålderstigen herre vid det här laget. Vad förekommer det ryska folket i hela den här ekvationen? De måste ju ha viljor, drömmar. Många av mödrarna, papporna har skickat sina söner till ett krig som har resulterat i ganska lite för Rysslands del. Vad tror du, som har mycket erfarenhet inifrån landet, hur är det ryska folket i den här ekvationen? Ja, det är naturligtvis, först och främst så förekommer det en hel del rätt tydliga protester. Det förekommer protester både mot kriget och mot det politiska läget i största allmänhet. Det här är ofta små uppblossande små element utav protester mot väldigt konkreta missförhållanden. Så att det finns en ganska stark protestpotential. Å andra sidan så måste vi komma ihåg också att den politiska, eller Putin och Kreml kontrollerar fullständigt både propagandaapparaten och våldsapparaten. Den här agerar väldigt, väldigt nyckfullt. Vi har ju sett under de här krigsåren flera vågor utav proteströrelser. Polisen har gripit in väldigt nyckfullt, ibland stenhårt med väldigt, väldigt hårda konsekvenser och ibland nästan slapphänt. Ja, protesterar ni bara, det är inga problem. Det här gör att det blir en väldigt, väldigt svår situation att agera för. Man vet aldrig vad det kommer att bli för konsekvenser. Konsekvenserna kan bli nästan inga eller fullständigt ofattbart stora. Det finns ju exempel på folk som har hamnat i fängelse för att deras barn har ritat någonting i skolan. Det finns massor. Det var en pensionär som dömdes till fängelse för att hon hade slagit en polis med en penna. Sådana grejer. Nyckfullheten gör att det här är skrämmande på ett väldigt särskilt sätt. Repressionen är fullständigt total. Det dominerande protestmodell som vi ser, det är att man vänder sig fullständigt bort ifrån hela det politiska systemet. Man kontrollerar bara det man faktiskt kan kontrollera. Sin egen lägenhet, sin familj, sin lilla sommarstugetomt och så vidare. Det
är det man bryr sig om. Och så sen vänder man sig bort fullständigt och hycklar stöd vid de tillfällen där det här krävs. Så jag tror att Putin har ganska skickligt, eller den ryska statspropagandan har ganska skickligt formulerat en föreställning om att landet och staten är eniga. Vi ser nästan enhälliga val utav Putin vid de så kallade val som genomförs. Folk är medvetna om det här och går för att utföra sin plikt för att hålla makten så långt borta som möjligt. Så att det är... Protesterna finns, men det är folk undviker eller arbetar hårt för att hålla staten på så långt avstånd som möjligt. Václav Havel talar om de maktlösas makt. Och det ryska folket strävar hårt efter att ignorera Putin och potentaterna i Kreml. Det är deras protestmodell. Men om man tänker sig att Ryssland får ett regimskifte. Det är inte otänkbart. Putin har suttit i 26 år vid det här laget. Jag kan nog inte komma på någon rysk ledare under 1900-talet som satt lika länge. Det är kanske Brezhnev eller om än så länge. Ja, jag tror att han knäcker Brezhnev faktiskt nu. Han kommer 2028 kommer han att vara Rysslands äldsta härskare någonsin i de 1000 år som Ryssland har existerat som stat. Ja. Och han är ju inte gräsligt gammal. Han kommer att vara under 80 vid det här tillfället. Men likväl, han har suttit väldigt länge. Men i skuggan av Putin, det finns en apparatur, det finns oligarker, det finns liksom löjtnanter. Han har ju ett hov bakom sig som han håller hårt i. Men under de senaste decennierna, vad är det som har odlats i skuggan av Putin? Det vill säga, vad är det som kommer efter? För det kommer en tid efter. Och även om den är fortsatt repressiv och auktoritär och fortsätter inne på samma imperietradition som Putin etablerade efter det här skakiga 90-talet, då Jeltsin satt vid makten. Något annat kommer ju komma. Vad har odlats i skuggorna? Ungefär så lät ju resonemanget ungefär 1995 när ingen förstod vad ska hända efter Jeltsin. Det fanns liksom inga självklara arvtagare. Och det är väl kanske det som är den statspropagandans största framgång, är att man har väldigt, väldigt starkt etablerat föreställning. Det finns inga alternativ. Alltså måste vi hålla fast vid Stalin, Jeltsin, Brezhnev, Gorbatjov. Jag menar, det är västvärldens stöd till Gorbatjov trots dödsskjutningarna i Vilnius till exempel och Riga. Vi fortsatte stödja Gorbatjov ändå eftersom det inte fanns några alternativ. Det är klart att det kommer att komma en ny ledare efter Putin. Och det finns ju till och med konstitutionellt beskrivet hur det ska gå till. Om Putin trillar av pinn så är det premiärminister Mishustin som tar över som tjänsteförrättande statschef. Och han ska sitta då i 3 månader medan man upprättar ett val. Om man tittar historiskt hur det har gått till vid maktskiften så kan man se då att arvtagaren har utsetts i kretsen av politbyrån. Idag så finns det ju ingen politbyrå, men det finns ett nationellt säkerhetsråd. I alla de här maktskiftena, när Stalin dog, när Brezhnev dog, så har man valt en i ytligt sett ganska svag och klen person. Inte någon försvarsminister, polisminister eller något sånt där, utan någon av de lite mer bleka figurerna. När Lenin dog så tog man den här lantisen från Georgien som knappt kunde läsa. Han var ofarlig uppfattade, så blev Stalin riksföreståndare. När Stalin dog så blev Khrushchev och så vidare.
Om man nu använder det systemet så kan vi ju se då att det kommer ju inte vara någon av de här kända hökarna som kommer att ta över efter Putin, utan det kommer att vara någon sån här liten slätstruken figur som aldrig har gjort lumpen och som aldrig har åkt barbacka på hästar och sånt där, utan det kommer att vara någon liten grå typ i slips. Och det finns ju några sådana i det här säkerhetsrådet. Medvedev till exempel, som ju gör jättemycket för att bullra den förra presidenten. Det finns också en figur som jag brukar föreslå som, när jag tittar i min kristallkula, Anton Vaino, som är Kreml-administrationen, så är stabschef åt Putin. Han är en absolut karismalös figur och som mycket väl skulle kunna bli något sån här kompromissnamn som de starka gubbarna i säkerhetsrådet kan vara överens om. Men så ungefär ser mekanismerna ut. Det finns också en viktig skillnad jämfört med Stalin-Brezhnev-tiden, och det är att nu finns det ju inget fungerande parti. Stalin och Brezhnev levde ju i kretsen av ett partisystem där det fanns en slags hierarki, det fanns en karriärväg. Det parti som idag har organiserats i Ryssland, det har ju inte det här funktionen utav en ordercentral, en orderkedja, utan det är ju en ren karriärmaskin för tjänstemän från regionerna. Så att här är det ju en osäkerhetskänsla, men samtidigt så vid varje sån här situation så men Ryssland har tagit sig igenom, det har kommit en ny ledare. Jag skulle nästan påstå att Rysslands starkaste överlevnadsfaktor har varit de upprepade kollapserna som landet har genomgått. Här finns det en gemenskap med Iran förresten, som ju aldrig haft någon riktigt så här långvarig dynastisk succession, utan det har varit, eller Kina, där en dynasti har varit några generationer, sen har den kollapsat, det har kommit en ny dynasti, fräscha nya idéer, det har degenererat ganska snabbt, kollaps. Ryssland funkar på samma sätt. Vi ser ju bara under 1900-talet så har Ryssland kollapsat ungefär var 20:e år. Det gamla Ryssland har kollapsat, det har kommit ett nytt Ryssland, de nya ledarna har sagt nej, det där kan vi aldrig ta ansvar för. Det var ju Stalins grejer, och Jeltsin sa nej, det där var ju Sovjet som gjorde, och så vidare. Och så har man då kunnat slippa ansvar för de historiska övergreppen. Och det kommer väl förmodligen att hända också när Putin kolar vippen. Men den röda tråden ständigt, oavsett om det är tsaren, det är partigeneralsekreterare eller vad de heter, eller om det är presidenten, oavsett så upprätthåller alla olika system, må de vara ha partiorganisationer eller vara mer en tät krets. De upprätthåller Rysslands imperiella, sfär. Det där försvinner inte, och även om det har varit diskuterats om Ryssland ska vara mer västtillvänt, mer marknadsekonomiskt, mer liberalt eller mindre liberalt. Ingen ifrågasätter någonsin att Ryssland är ett imperium som ska förbli så. Jag skulle nog säga att det är sant det du säger. Det här har Rysslands 1900-tals historia illustrerar ju det här. Alla de här kollapserna har ju, så att säga, de nya ledarna har använt bevarandet av imperiet som centralt. Det gjorde Lenin. Han såg noga till att, så att säga, låtsas erbjuda självständighet åt sina grannländer, och så gjorde han allt för att ta tillbaks dem. Polen och Finland lyckades, Ukraina och Georgien misslyckades, men alla var delar av samma imperium. Lenin hade visionen att göra Georgien, Polen, Finland och Ukraina och återigen delar utav imperiet. Samtidigt så kan vi komma på att man kan nog säga liknande saker om även europeiska stormakter, men där har ju faktiskt demokratin kunnat få fäste. Det är ju inte mer än 100 år sedan det demokratiska genombrottet i Europa heller. Det här är otroligt långsamma processer. Och demokratin har inte testats tillräckligt länge, skulle jag vilja påstå, i Ryssland. Ryssland har en demokratisk tradition. Det finns en tradition i Ryssland utav
civil ohörsamhet, utav protester, utav demokratiskt beslutsfattande. De processerna har alltid förtryckts utav grupper, det må vara bolsjeviker eller USA-utbildade nyliberaler på 90-talet. Jag tycker att det är väldigt intressant att se till exempel Jeltsins andra valseger 1996 när han hade praktiskt taget noll stöd i opinionsundersökningar inför valet 96. Men genom en blandning utav listig marknadsföring och öppet valfusk så kunde han behålla makten och säkrade då en seger över sin motståndare, kommunisten Zyuganov. Och vi vet ju inte vilket slags katastrof en seger för Zyuganov hade varit, men vi vet vilken katastrof demokratins krossande under Jeltsin innebar. I Polen så tog kommunisterna över ett tag. Det innebar inte liksom en återgång till Warszawapaktens villkor. Det var kommunisterna tvingades foga sig i de ekonomiska och politiska realia som ägde rum i Polen eller andra östeuropeiska länder. Ryssarna berövades den chansen av demokraterna som tyckte att det är viktigare att vi demokrater får styra än att demokratin får härska. Och därför skulle jag vilja påstå att Ryssland fortfarande har inte riktigt fått prova den här möjligheten till avkolonialisering till exempel. Eller lokalt självstyre. Eller överhuvudtaget en respekt för den enskilde. Mm. Och i Ryssland ändå med ungefär 10 års mellanrum så verkar det hända ett ganska stort krig i närområdet. De båda Tjetjenienkrigen var ju blodiga inte bara för den tjetjenska befolkningen utan även för de ryska soldater som skickades dit. Kriget i Georgien var visserligen ganska kort, ganska snabbt avslutat. Det första kriget som inleddes 2014 mot Ukraina var ju, man utnyttjade ju Ukrainas svaghet under de åren. Det fanns inre problem med Ukraina. Men vad är stödet för att Ryssland ständigt ger sig in i konflikter med sina grannar på det här viset? Och i många fall, som man kallar det i Ryssland, brödrafolk. Ukraina inte minst. Det är ju två folk som är fullkomligt förenade. I Ukraina talas ryska och många ryssar härstammar från Ukraina. Vad är aptiten för det här? Eller är det så naturligt att det är en del av att man upprätthåller det här och man tror på propagandan som kommer från Kreml om att det här är en fasciststat som har gjort det ena och det andra? Jag tror att det är svårt att säga någonting om man här. Jag tror att det här är ju aktiva propagandaåtgärder som den klick som styr medvetet väljer att odla. Bland de första politiska initiativ som Putin gjorde som nyvald president. Han valdes ju på våren 2000. Sommaren 2000 presenterade han en informationssäkerhetsdoktrin. Och här konstaterar han att Ryssland är utsatt för fientlig påverkan utifrån. Under alla de år som Putin har suttit vid makten så har han upprepat föreställningen om att Ryssland är utsatt för ett angrepp. I den här propagandabild som nu envist gnuggas in och har gnuggats in i årtionden så är det ju Ryssland som utsätts för angreppen. Kriget i Transnistrien var ett angrepp på Ryssland. Det var ju Sovjetunionen fortfarande. Nagorno-Karabach. Kriget i Tjetjenien var ett angrepp på Ryssland utifrån. Det här var saudiarabiska islamister som förgiftade människor. Kriget i Ukraina var amerikanska fascister som förgiftar tankarna hos ukrainarna och så vidare. I den ryska propagandan som den beskrivs av Kreml så är det Ryssland hela tiden. Det kommer elaka utlänningar och försöker hamra loss bitar hela tiden. Och Ryssland kan bara försvara sig.
Jag tror inte det finns en minsta sympati för det här. Vi såg ju det under till exempel första Tjetjenienkriget 1994 i december, att den ryska allmänheten och även medierna reagerade mycket, mycket kritiskt och protesterade väldigt högljutt mot det här kriget. Vi ska också komma ihåg att det kriget föregås av Jeltsins angrepp på parlamentet 1993. Jeltsin lär sig att man kan lösa politiska problem med våld. Han har ett politiskt problem i Tjetjenien. Ja, då använder vi samma metoder som funkade året före och som fick stöd ifrån väst. Det är lite grann så. Det här är inte bara ryssar som är passiva och inte protesterar. Även vi i väst, vi tyckte det var helt okej att man sköt med stridsvagnar på ett eländigt parlament förvisso, men dock folkvalt och konstigt och i politisk protest mot Jeltsin. Det var acceptabelt att skjuta på parlamentet. Det var acceptabelt att använda det sorts våld som man använde i Tjetjenien. Vi i väst har accepterat det här nästan mer villigt än vad ryssarna själva har gjort. Och det får vi inte glömma i det här. Ja. Det är så lätt att tänka sig att ryssarna är något slags viljelösa halvasiater som inte bryr sig om vad som händer i sitt egen bakgård. Men det gör de. Men vi har också dragit nytta. Vi har byggt allianser med politiker som vi har gillat, som kanske har gjort saker som okej, det är inte så bra, men vi gillar det ändå. Och det måste vi nog minnas, att det Putin gör idag, det är i mycket en fortsättning på det Jeltsin gjorde igår. Om jag tar det på orden och säger att det hela tiden finns den här belägringsmentaliteten i Ryssland, det vill säga att det ständigt är provokationer eller det är nödvändiga anfall i förebyggande syfte. I ett läge då Trump säger att kriget inleddes av Ukraina, vilket säkert spelas om och om igen upp i rysk tv, kan jag tänka mig. Om det hela tiden spelas upp, samtidigt som Europa säger nu ska vi rusta för, jag tror det var 2000 miljarder euro eller någon sån här helt astronomisk summa, säger von der Leyen. Och det ska finansieras med lån och så vidare. Är inte nästa dramaturgi då, som utspelas framför våra ögon, att man i Ryssland säger att USA har insett och tagit sitt förnuft i fånga, men européerna, tyskarna, de håller på att bli helt galna. Det är ju väldigt ofta så det formuleras, att Trump och hans krets representerar förnuftet och att de krafter som varit emot Putin, det är inte sakliga protester utan det är en form av mental förvirring. Russofobi, det är ju så att säga en rysskräcken är en irrationell fobi. Och man plockar ibland fram en massa exempel. Det finns en amerikansk försvarsminister på 40-talet som begick självmord efter andra världskriget genom att hoppa ut genom ett fönster han var inlagd på ett vårdhem för nervösa problem. Och så sen hoppade han ut genom fönstret. Det här används hela tiden i rysk propaganda. De är förblindade av en ryssofobisk hysteri. Det är alltså inte sakpolitik utan det är sinnesstörning. Och det är väl naturligtvis så som man formulerar det hela. Och det är väl, här ser vi också överensstämmelse med det Trump har sagt om sunt förnuft. Att Putin och han står för det sunda förnuftet. Och det kan vi ju veta att så fort en politiker talar om sunt förnuft så kan vi ju veta att det här är totalt svammel. Det är ju en känd faktum. Och vi hamnar i en situation där vi får välja faktiskt att vara uthålliga med våra egna ideal än att ge upp för snabba vinningar på kanske den tomtmarknad som Trump ser framför sig. Men om det uppstår en helt ny dynamik mellan ett mer autonomt Europa, i bemärkelsen autonomt att det är säkerhetspolitiskt autonomt, det skaffar sin egen militär kapacitet. Nu kommer inte det ske en handvändning, utan det tar ett tag förstås. Men Europa rustar. I ett sådant läge försöker Ryssland
använda det som en förevändning att gå ännu hårdare fram. Man har ju använt sig av hybridkrigföring mot baltstaterna, mot Polen via Vitryssland och även mot Finland. Man använder sig av migranter, det kan vara om det är kabelbrott eller någon annan sorts sabotage. Finns det någon kraft kvar i det ryska imperiet att använda sig av? För det här är ju på ett sätt från ett ryskt perspektiv ett guldläge om man faktiskt vill expandera utåt. För nu har man allt skäl från sin egen propaganda att gå på offensiven. Samtidigt så har ju Ryssland slösat enorma resurser på kriget mot Ukraina med tiotusentals, om inte hundratusentals döda, för att inte tala om sårade. Vi kan väl säga också att de tiotusentals eller hundratusentals dödade och sårade, vi vet inte liksom vad de har. Det är mängder av barn som inte föds i Ryssland. Det är enorma mängder utrustning och så vidare som har förstörts. Ryssland är svagare än vad det var för 3 år sedan, trots att man nu kan vi säga ser att man har en nästan allierad i Washington. Likväl så finns det mycket färre stridsvagnar som den ryska staten kan förfoga över. Det finns mycket färre soldater som den ryska staten kan förfoga över och så vidare och så vidare. Ryssland är försvagat. Ryssland måste ha den här freden för att överleva. Om det nu blir en fred. Så jag tror att vi ser egentligen en desperation i Moskva. Det är ju Putin här borta som är väldigt angelägen om att få sluta slösa med alla soldater och stridsvagnar. Och det är ju inte säkert alls att Ukraina tänker acceptera det. Vi ska minnas att 2014 när kriget började så fanns det ingen ukrainsk armé. Det var ukrainska frivilliga som plockade ihop vapen som de kunde hitta och som ställde sig. Det var frivilligkårer, det var uteslutande frivilligkårer, enskilda soldater, mindre förband. Det fanns ingen fungerande arméledning i Ukraina 2014. Det fanns en motståndsvilja som kunde växlas över i motståndskraft. Den här motståndskraften finns ju kvar hos Ukraina. Och även om Ukraina har förlorat enorma mängder soldater och utrustning också, så har de inte förlorat motståndsviljan. Och vi måste minnas det. Vi får inte falla i fällan där vi tror att nu har Ryssland vunnit. Ryssland har inte vunnit. Kreml har inte vunnit. Putin har inte vunnit. Han är svagare än han någonsin har varit. Äntligen en optimistisk samtidsspaning. Tack så mycket, Per. Tack.